Repetitionen har gått strålande faktiskt. Det har varit väldigt mycket repetitioner. Och för det har den här låten har krävt det. Men kören är så, de är så taggade och de är så, vad ska man säga, engagerade. Så att det har inte varit några problem. Låtvalet har jag tänkt ska vara något som sticker ut lite grann. Och något som man kanske inte förväntar sig att jag gör i körslaget. Det är en väldigt lugn låt, men samtidigt väldigt känslofylld låt. Så att arret och koreografin har blivit gjorda utefter det då liksom. Vet inte hur det kommer att gå hem. Jag är lite orolig faktiskt. Men i slutändan, hur den går, så kommer jag att veta att jag gjorde ett låtval som jag är jättenöjd med. Och en låt som jag tycker är fantastisk. Och jag tycker vi har fått till det väldigt bra. Så att jag kommer inte vara missnöjd. Men jag förstår att det är ett ganska vågat låtval liksom.